Hejsan allihopa! Ja, nu sitter jag i bilen igen. I förra videon var jag faktiskt inomhus. Det är kanske en del av vi reflekterade över. Det är många nya här med och många undrar varför jag sitter just i bilen. Och det är som så. Har man små barn hemma så först och främst så för de ja, litet oväsen. Barn gör det. För det andra så är de så pass små så jag vill inte exponera dem på internet heller. Alltså de har ju inte valt själva. I och med att jag är offentlig om jag spelar in någonting. Men mina barn har inte valt att vara offentliga och jag tänker inte tvinga dem att vara offentliga. Är de sen när de där blir äldre och vill synas så är det inga problem. Men just nu när de är små så ja då är det så här jag kommer göra. Så när jag spelar in inomhus, då är de antingen i skolan eller på förskolan och så vidare va. Och det är inte alltid mitt jobb går ihop med, alltså jag har ett vanligt jobb också va, som går ihop med just att de är i förskolan. Så ja, jag ville bara säga det va. Så ja, i dagens video ska vi fortsätta reagera på Jojo Ninja. Hon säger ju också att vi gör pengar på henne. På hennes namn bland annat. Och ja, alltså visst. Tjäna några kronor gör vi på AdSense. Vi på YouTube, det gör vi om man har ett visst antal tusen följare och så här. Och det som inte hon förstår är att du måste ha först och främst 1000 följare. Och sen måste du vara godkänd av, alltså i YouTubes partnerprogram. Och sen ska du ha 4000 visningstimmar innan du ens kan få annonser. Så det är inte bara att starta en YouTube-kanal och sen tro att du ska kunna få AdSense, så det får du inte. Så är det ju så här att hon säger att vi tjänar pengar på hennes namn. Ja, jag personligen tjänar inga pengar på hennes namn. Det är mitt företag som gör det i så fall. För det är liksom, det här är en företagsverksamhet i och med att jag har ombildat det till ett företag. Och ja, så är det. Men jag tycker vi dyker rakt in i detta. Och sen är det faktiskt så här med att allting som företag tjänar får man betala skatt på. Så på varje 100-lapp så får man behålla typ 40 kronor. Och 60 kronor går ju skatt på varje 100-lapp. Så är det med arbetsgivaravgifter och kommunalskatt och så vidare. Men nog pratar om det. Nu dyker vi rakt in i dagens video. Vara problemet kanske köper och får han en videohälsning då? Skulle inte tro det. Jag skulle bara sagt dra. Där ser vi igen. Hon mottager pengar. Men hon vill inte skicka det som hon säger. Det säger hon ju rakt ut här. Det är det som jag tycker är lite intressant. Hon säger det rakt ut. Och vad är det för skillnad om jag beställer en videohälsning av dig eller någon annan gör det? Jag förstår inte det riktigt. Det är en rätt dålig affärsverksamhet måste jag säga. Men vi fortsätter att lyssna och se vad hon säger här nu. Ja, han skulle nu fått en videohälsning då. Då hade jag sagt dra till det. Fullkomligt ärlig med det också. Och sen hade jag tagit pengarna och druckit öl. För pengarna. Eller hur älskling? Vi hade druckit öl för pengarna. Sitter du och säger det rakt ut offentligt? Nu har det slagit runt. Men det är svårt att veta om hon är allvarlig här eller hon är sarkastisk. Det är jättesvårt att veta för det kan vara det att hon sitter och säger så här bara för att ja, att hon är sarkastisk. Det är lite oklart faktiskt. För hans pengar hade vi druckit öl. Faktiskt. Vi hade tagit de 150 spännande och druckit öl. Ja. Menar hon allvar med det? Hon gjorde ju så med mysteryboxen. Hon mottog 400 kronor men hon skickade, tänkte inte skicka någon box. Och samma sak då med den här videohälsningen nu som hon påstår om hon nu skulle få de här pengarna skulle hon göra så. Jojo, är du medveten om att du gör dig skyldig till ett brott när du gör så? Jag tror inte du är medveten om det. Diskuteras ju hej vilt om bedrägeri, absolut.
det är ett bedrägeri det här med de här 400 kronorna. Men rent krasst så är det svårt att få en åklagare att väcka åtal för 400 kronor. Det är inte omöjligt, men det är svårt. Därför så är olovligt förfogande mycket, mycket, mycket bättre att anmäla för. För där finns det fall där man har ja, tilldömt just det, olovligt förfogande för typ 900 kronor. Det var en tant som råkade swisha fel till en person och sen så swishade inte den personen tillbaka de pengarna. Och då blev den här personen fälld då för olovligt förfogande. Så det är nästan lättare, för då har du någon annans pengar i din besittning. Och speciellt om du använder någon annans pengar som du har i din besittning. Till exempel om du till exempel köper en telefon, säger vi, på avbetalning. Sen säljer du av telefonen. Och sen så ja, har du fortfarande då själva skulden kvar till den här personen som du har köpt telefonen av. Vi leker med tanken då. Och då har du också gjort dig skyldig till just olovligt förfogande. Ja, enkelt förklarat. Men vi fortsätter. Jag har ett klipp till. Eller till och med två, tror jag till mig. Vi får se hur långt det här blir. Visste du skulle blocka, vad trodde du? Ja, ni kan skriva er en alien, hellre det än att ni inte, absolut inte gillar mig. Ja, älskling, tack, baby. Jag älskar dig. Ja, nej. Hon gjorde en omröstning precis innan här vi och ville se hur många som tyckte om henne. Det var ju ett sätt för att kunna blocka folk som inte gillar henne. Många svarade ju och då blev de ju blockade. För att de var ärliga. Mm. Det är därför det är så många röster. Många röster, alla röster. Visade ni inte? Jag vill bara säga det med att det här klippet kom från Sagas, jag klipper in här i bild. Även länk finns i beskrivningen och det förra klippet finns också en länk i beskrivningen till den som har lagt ut det här på TikTok. Så ja, jag vill bara säga det. Så fortsätter vi med att titta på Jojo. Ta bort dem i läven bara. Om du kan. Eller det hade varit tacksamt. Slipper man då. Alltså det är inte speciellt kul att titta på de här livesändningarna. Jag förstår inte vad folk gör det. För att hon sitter ju bara tyst. Eller så sitter hon och surar. Det är liksom, vad är det för roligt med det? Jag förstår inte det. Vad är det med så roligt med det? Eller rabblar hon sitt telefonnummer? Alltså hennes telefonnummer, det kan man ju utan till. Jag kan inte ens min frus telefonnummer utan till. Jag kan knappt mitt eget. Men hennes kan jag. Och då har jag hört det många gånger. Det är en sak som säkert. Ställer hon så börjar diska med henne då, eller det låter som det i bakgrunden i alla fall. Jag säger bara, det låter som hon diskar. Det här är liksom, det här är hennes livesändningar, så här ser de ut. De är jätteroliga, verkligen. Superkul är de.
Men verkligen diska med Jojo Ninja. Tidigt på morgonen, löningsdag. Ja, typ. Nej, det här klippet var inte så roligt faktiskt. Vi hoppar vidare till nästa. För det här är ju tråkigt att titta på. Det är inget kul att titta på någon som diskar. Eller lyssnar rätt sagt när de bankar och härjar i bakgrunden. Så vi tittar på nästa ställe. Det här var inte speciellt kul faktiskt. Det är mitt material. Det är jag det handlar om. Det är mig det handlar om. Han är skyldig mig pengar. Är han skyldig dig pengar? Varför det? Varför? Alltså jag funderar bara på liksom... vi reagerar på vad du säger. Det är det enda vi gör. Sen att du inte tycker om det är en annan femma. Det är så. Det, ja. Mer så kan jag inte säga. Tyvärr. Det är ett jäkla levande i bakgrunden. Det blåser och det har sig där bak. Åh. De tjänar feta pengar på... Sen skriver ju folk kommentarsfält här, tjänar de pengar på dig. Alltså, grejen är ju den att de i kommentarsfält triggar ju henne med hela tiden. Hon nappar ju på allt. Hon tänder på allt. Det är det som är grejen. Och det folk fattar ju det. Då tycker de det är jätteroligt att retas med henne. Ja. Om man ju bara så ni vet. De hittar på alla olika lögner för att få lite mer pengar. Feta pengar på henne. Okej. Okay. Och så hittar vi på massa olika lögner med tydligen. Men då måste jag ställa en fråga till dig, Jojo Ninja. Om det är så att du tycker att vi hittar på lögner om dig när vi reagerar på vad du säger och vad du gör. Var någonstans är det du själv som ljuger då? Blir den reflektionen jag får här du säger att du själv ljuger då? För det är dina egna ord och dina egna handlingar, ditt eget beteende. Då är det ju du själv som ljuger. Eller? Har jag missuppfattat detta? Du får gärna förklara det för mig om du vill. För jag vill gärna veta. Allt nyttigt har blivit jättevärt, ja. Det har det verkligen. Alltså, jag har längtat efter sallad så länge. Och jag tänkte, okej, jag ska köka sallad. Men det var så dyrt. Men du har råd att köpa cig och Red Bull. Mm. Då är sallad billigare. Mm. Jag bara säger det. Det är billigare än det. Men det har ju med prioriteringar att göra. Tyvärr. Så har det med prioriteringar att göra. Egentligen man ska äta fokus då. Men... Ja. Antingen diskar han igen. Eller så står han och steker någonting i bakgrunden. För det låter fruktansvärt. Jag säger bara det.
Jag vet inte om jag kan redigera bort det ljudet. Jag har ingen aning. Men det låter fruktansvärt när man lyssnar på detta. Jag äter salladen från igår. Men vänta lite. Du sa ju här att du inte tyckte... Du tyckte salladen var dyr nyss. Då köpte du ju sallad. Det är det som är speciellt med Jojo Ninja. Alltså hon säger emot sig själv hela tiden. Det är märkligt. Det är mycket märkligt. Havregrynsgröt. Ni måste smaka den här äpplepajgröten. Den gula. Vad fan heter den? Äpplepajgröt. Den är svingo. Man kan ju säga som så här med att ni får ju se mukbang här när de sitter och äter samtidigt som de lajvar. Det är ingen trevlig syn. Tycker inte jag i alla fall. Så jag hade inte betalt för att se det. Man tjänar inte pengar på andra människor. Då är man en råtta. Då är man en råtta. Om man tjänar pengar på det visst. Nu sa du ju emot dig själv igen. Det här är jojo-logik. Jag säger bara det. Det är jojo-logik. Hon säger emot sig själv. Man tjänar inte pengar på andra människor. Men vad gör du varje dag? Du stiger swish. Och du vill ha gifts. Vem är det som betalar det? Jo, det är andra människor. Det är ju samma sak. I princip. Jojo-logiken går inte ihop. Den gör inte det. Jag blir så förtvivlad. Genom förtal och ärendekränkningar och hot och uppmanande att ringa socialen och uppmanande att ringa olika instanser på en. Jojo Ninja, förtal. Detta är inte det här. Vi reagerar på ditt material som du själv säger och själv gör. Det är dina egna ord, i dina egna handlingar som du gör offentligt. Okej, har vi utrett det. Några hot har jag aldrig utdelat. Och det har inte heller Simon gjort. Eller någon annan, vad jag vet i alla fall. Så nu sitter du och pratar dynga igen. Du gör det igen. Och du pratar om andra människor rakt ut. Så du utför också sådana handlingar. Det är det som är så tragiskt här. Tyvärr. Inga nere. Allt. Ja, det är det jag gör. Jag är trött på den här, du vet, det är jävligt olagligt att förtala folk på det viset. Trött på deras jävla lögner. Synd att jag inte kan ringa.
För då hade jag fan ta mig ringt. Vad hade jag inte vågat? Vad hade jag inte vågat? Sen triggar de henne i chatten, men hon fattar ju inte det, att de triggar henne för de vill se henne brusa upp. Mm. Det är också lite dumt faktiskt. För att hon är ju väldigt instabil om man säger så, och hon slänger sig med begrepp som hon inte förstår. Vad var det för ord hon hade använt? Uppsåtligt? Eller vad det var? Alltså egentligen så menar hon brottsprovokation, men det, ja. Jag ser det. Hon slänger sig med ord hon inte vet. Ja. Detta är liksom, det är jobbigt att titta på det. Jag tycker det, jag har jättestora problem att titta på detta, för jag mår jättedåligt. Men jag gör det för erans skull, för ni tycker detta är kul. Och jag känner så här att ja, jag ställer upp för laget. Jag gör det. Vad är det jag inte vågar? Ringa. Okej, jag vågar inte ringa. Ja. Vem vågar jag inte ringa, för att fråga? Vem vågar inte ringa, för att fråga? Jag vågar ringa vem fan jag vill. Try me, Bella. Ännu mer än jag tycker den här mukbangen inte var speciellt bra. Det är typ en sån här lilla form ni betalar dem och de ska ha mukbang. Usch ja. Mm. Det är inte lätt detta. Och sen de sitter och provocerar henne i kommentarsfältet. Mm. Jag har en känsla att det snart blir en... Ni kommer att se det snart. Jag har inte tittat på hela det klippet, för det är 35 minuter. Det åker inte jag 35 minuter med henne. Det är alldeles för länge. Men vi fortsätter. Mm. Han känner... Inkomsten är för fan tack vare mig. Han tjänar pengar på mig, det är inte hans pengar. Det är immateriella tillgångar. Nej, det är inte hans pengar. Nej, det är hans företags pengar. Han har ett bolag precis som jag har. Men så är det så här att Jojo Ninja kan inte det här med företag. För hon tror att när hon säljer sina mystery bags så ska det vara hobbyverksamhet. Men hobbyverksamhet, du ska inte ha en hobbyverksamhet som är vinstdrivande, för då blir det ett företag. Hur många gånger ska jag förklara det? En hobby är en hobby och ett vinstdrivande företag är vinstdrivande. Och vi är ett företag, vi är vinstdrivande företag. Vi måste redovisa detta, ha bokslut, lämna in, betala moms, betala egenavgifter, kommunalskatt och så vidare. Men det vet inte hon vad det är för någonting. Det är hans företag som tjänar pengar, inte han. Och det var hans företags pengar som du fick till dig för att han ville köpa en mystery box av dig. Han skulle göra en haul på det, sa han. Mm. Och du vägrar att betala tillbaka det. Då får du skylla dig själv. Läs.
Jag lever i en fantasivärld. Nej. Jag har faktiskt kontaktat PRV. Om ni vet vad det är. De flesta kanske inte vet vad PRV är. Eller? Googla PRV, immateriella tillgångar. Där har ni svaret. Jag har pratat med dem personligen. Han vet att han är körd. Nej, du vet att du är körd för du behåller hans pengar. Eller hans företagspengar. Och det kommer bli antagligen en, ja, en polisanmälan på det. Nu åker jag inte lyssna med på henne när hon sitter och svamlar om saker och ting hon inte har koll på. Tyvärr. Det har gått alldeles för lång tid. Och varje gång man lyssnar på henne mår man dåligt. Och sen får man gå i terapi efteråt. Det är lite så faktiskt. Ja. Det var allt jag hade kommit med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att tumma upp. Så ses vi igen i nästa video. Och glöm inte att kolla på länkarna i beskrivningen. Så får ni ha det så bra. Och trevlig helg allihopa.